till föreställningen om att våga flyga. Vill du känna? Min kärleksgudinna och bästa vän. Nu när jag på morgonen när jag går ner och tittar mig själv in i spegeln, då får jag syn på min farmor. Nej, jag vill inte. Nej. Pappa, vad tycker du? Pappa, tycker du hur många poäng får jag? Pappa. Och du vet, pappan satte rakt igenom 10 poäng. Där är en som sluppit lös. Tusen tack för att ni kom hit.